Idag ska vi prata om järnulven. Hon kan en massa saker som hon hävdar att hon inte kan. Alla har huggtänder, inte riktigt alla, många har huggtänder. Det är en fråga man kan debattera i all evighet, tänker jag. Jaktlaget hade ju jag velat hänga med. Hon hade aldrig glömt att stänga den dörren. Hej och välkomna till Fantasykanalen. Här recenserar vi olika fantasyböcker och annat smått och gott. Idag ska vi prata om den norska fantasyförfattaren Siri Pettersens senaste bok. Så vad tycker recensenterna om norrbaggarna? Det får vi veta snart. Som sagt, ja, glöm inte att prenumerera också. Och klicka på den här lilla klockan så får ni notiser om när vi lägger upp något nytt. Kan ju vara lite då och då. Men som sagt, idag ska vi prata om Siri Pettersens bok Järnulven som kom ut år 2020. Och den finns nu i en nyöversatt, eller en nyligen översatt svensk utgåva. Och boken handlar om Juva som har brutit med sin familj. För hennes familj är hyllade blodläsare som anses kunna se in i framtiden. Men Juva vet att de egentligen bara är lurendrejare och svindlare. Och när urgamla krafter återvänder till världen så dras Juva ändå in i familjens intriger. Intriger som inbegriper de odödliga, mäktiga Vardari. Och hemligheten bakom deras kraft, vilket är en hemlighet som också dödade Juvas pappa. Och det här är den första boken i trilogin om Vardari. Så idag har jag med mig Stefan och Linnea. Stefan, vad säger du om den här norska fantasyboken? Jag tyckte att den var väldigt bra skriven. Jag tycker det var en fantastisk värld. Siri Pettersen är ju känd för att göra bra världsbyggen. Och här tycker jag verkligen det var när man vandrade på Nacklavs dimmiga gator och man såg arkitekturen framför sig och det hårda vädret och så vidare och så vidare. Det var som att vara där och det funkade väldigt bra. Jag tycker också att karaktärerna fungerar, framförallt då huvudpersonen Juva. Som är intressant, som är medryckande. Man blir intresserad, man tror på karaktären, helt enkelt. Sedan så var det väl för min del lite för mycket skräck. Här är det en hel del bitar från skräckgenren. Det är monster som ska jagas, alla har huggtänder, inte riktigt alla, många har huggtänder. Det är blod till höger och vänster. Man måste blöda ut de här monstren när man väl fått död på dem. Vid ett annat tillfälle så ska ett monster hittas i ett kusligt hus och den sortens saker. Vilket för mig blev lite för skräckaktigt. Men de som gillar sådana saker tror jag kommer älska boken. Linnea, vad säger du? Håller du med? Jag gillade den här. Jag tycker det är ett ambitiöst världsbygge och det är ju intressanta personer. Jag tycker också det är roligt med att man märker att det är en nordisk författare. Och man får inte jättetydliga men subtila kopplingar till den nordiska mytologin. Och det är ju väldigt roligt för det blir på ett annat sätt än i anglosaxisk fantasy eller japansk fantasy. Men beskriver man vädret och hur det regnar och snöar och blåser så är det liksom det är lite annorlunda när det regnar och snöar och blåser i Storbritannien eller USA. Och det är ju roligt också. Alltså det är inte som att det springer runt vättar på gatorna men man får vissa små kopplingar till den nordiska mytologin som jag tycker är väldigt, men det är roligt att läsa om det. Det blir lite annorlunda mot det man är van vid. Men om vi tänker på karaktärerna i boken. Linnea, tänkte du på någonting där? Ja, jaktlaget hade ju jag velat hänga med lite mer faktiskt. För de tycker jag hade varit intressanta att få lära känna lite mer. Särskilt eftersom huvudkaraktären tycker så mycket om dem. Och de är ju ett lag. De är ju ett gäng som har varandras ryggar. Och där... Det är också, tycker jag, roligt att hon skriver fram de här karaktärerna så att de blir inte stereotypa machomän som är ute och jagar varg. Alltså de är tuffa karlar som är ute och jagar varg men de skrivs också fram med deras omhändertagande om varandra och om sina familjer, de som har familjer. En av dem har små barn som
liksom inte, inte kanske är med så mycket i berättelsen, men de finns där i bakgrunden som viktiga karaktärer, och man märker att de är viktiga i den karaktärens liv. Och det gör att det här jaktlaget hade varit intressant att hänga med lite mer. I det jaktlaget finns ju också fadersfiguren, Brodmar, honom får man ju lära känna ganska väl, eftersom han umgås väldigt mycket med Juva och han spelar en viktig roll även utanför jaktlaget för henne. Men där finns ju flera karaktärer, de är ju det som blir hennes, vad ska man säga, de är ju hennes valda familj snarare än de som hon faktiskt är släkt med. Och därmed så hade de gärna kunnat få ta mer utrymme i berättelsen. Ja, det är många trevliga karaktärer. Jag får säga, jag var förtjust i en, det är en ganska liten karaktär. Till sin betydelse i berättelsen är han liten, annars är han väldigt stor. Jag tänker den extremt tjocka politikern som dyker upp där. Som leder staden liksom. Jag tänker, när det dyker upp en tjock manlig politiker, så är det nästan alltid han kommer att vara otroligt elak. Och här är han liksom istället alldeles väldigt trevlig och rolig och beskrivs som gullig framåt slutet. Och det var en trevlig, det var inte alls vad jag väntade mig av den karaktären, så det var skoj tyckte jag. Ja, och det är ju en del i det här att saker gärna hade kunnat få ta lite mer tid, att man hade velat få lära känna den här staden mer och dess invånare och vad händer här och hur ligger det till, och då hade ju en sån karaktär kunnat få mer plats, och alltså jaktlaget, de olika personerna i jaktlaget hade kunnat få mer tid att utveckla sina karaktärer. Men till den mån karaktärerna är utvecklade, vad tycker ni om dem? Vad tycker ni om huvudkaraktären Juva? Hur funkar hon som huvudkaraktär? Väldigt bra skulle jag säga. Det är ju, berättelsen handlar ju mycket om rädsla och att övervinna sin rädsla. Och Juva har ju sedan ett tidigt trauma i barndomen att hon mår riktigt dåligt. Och har hjärtklappning och sådana här saker som senare kommer att visa sig vara andra saker visserligen. Men det är ändå just det här med hur, att hon är rädd, att hon behöver övervinna det, och boken handlar i mångt och mycket om hur hon gör det bland alla dessa skräckinslag. Så det tyckte jag fungerade bra. Mm. Sen kan jag störa mig lite på att hon tänker väldigt mycket på att hon inte vill lära sig vissa saker, och hon tar avstånd från vissa saker, och hon, nej, det här är inte min grej och jag ska göra något annat och jag ska inte bli som min mamma. Och det ingår ju i den här med övervinnande av rädslan. Och där. Men samtidigt som hon är väldigt aktiv i sitt avståndstagande, så visar det sig ju att hon har ju lärt sig jättemycket. Hon kan en massa saker som hon hävdar att hon inte kan. Och då blir jag som läsare lite förvånad över att, jaha, kan hon hantera den här situationen? Och då blir det lite, alltså där hade man kunnat tydliggöra lite mer vad hon faktiskt har tvingats lära sig i sin historik. För att nu kommer saker, och det hänger väl kanske ihop med den här otroligt komplexa världen, att saker så här dansar in lite från sidan och så tänker man, nu kommer det här kommer de inte kunna hantera, för det här har vi ju aldrig stött på förut. Och sen, jaha, jo, okej då. Det finns väl också ett problem som jag i och för sig tror många författare gör, eller gör sig skyldig till, just det här att ibland så uppför sig Juva tämligen korkat, för det behövs för att berättelsen ska gå dit Siri Pettersen vill att berättelsen ska gå. Det är till exempel vid ett tillfälle där hon just har hittat det här monstret i källaren och ska, och så har hon öppnat dörren och pratar med monstret, och så är det en som dyker uppe i huset, så hon behöver springa upp dit, och så glömmer hon att stänga dörren till fängelsehålan. Och det hade hon inte gjort av allt annat vi har lärt oss om Juva vid det laget. Hon hade aldrig glömt att stänga den dörren. Men du har ju pratat en del om skräckelementen, Stefan. Vad tycker du om dem, Linnea? Och
Hur funkar det för att bygga spänningen i boken? Liksom? Tycker du att det funkar bra? Jag tänkte inte på den på samma sätt. Där. Och det, men det kanske hänger ihop med kopplingen till den nordiska mytologin som gjorde att jag mer såg det som mytberättelser än skräck. Och Stefan, du nämnde också mycket om allt, att det var ganska blodigt, och där kan jag ändå tycka att det finns en poäng med blodet. Det är en motor i berättelsen, och att det då får ta plats. Ja, det blir mycket blod, men det är motiverat. Det är inte bara saker som man häller ut för effekt. Så jag reagerade inte på en överdrivna skräckelement på det sättet. Och det är en fråga man kan debattera i all evighet, tänker jag. Var gränsen mellan genrer går, och vad är skräck och vad är fantasy och vad är mytologi, som du sa där. Det är nog en oändlig diskussion, så vi kanske får ta upp en annan gång. Men vad säger ni då? Det är ju mycket huggtänder här, har vi kommit fram till. Hur många huggtänder ger ni den här boken? Mellan 1-5? Stefan? Jag ger den nog faktiskt 3 huggtänder. Det var inte riktigt min grej, men den är väldigt skickligt skriven mestadels. Och den är? Jag tycker ändå att den är värd 4 huggtänder. Och det är det här otroligt komplexa världsbygget som man får lite för fort ändå. Det drar ju ner lite grann, kan jag tycka. Men samtidigt att det ändå är så pass originellt världsbygge och så pass originella karaktärer. Hon går inte i många av de vanliga fällorna som finns när man ska bygga karaktärer. Och det tycker jag är roligt. Så därför så får den faktiskt 4 huggtänder. Ja, men vad härligt. Så en 3 och en 4 till Järnulven idag. Tack så jättemycket för att ni har berättat om den. Och tack till er som har tittat. Dela med er av den här videon till folk ni känner och inte känner. Folk på gatan kanske. Och prenumerera som sagt på kanalen och följ oss på Instagram. Det heter vi Fantasykanalen. Så ses vi nästa gång. Ha det gött!